Terrorstämplade Hamas högsta ledare Ismail Haniyeh har dött i en attack i Teheran i Iran. Med mig för att kommentera detta då har jag advokat Nima Rostami. Varmt välkommen till Riks. Tack så mycket. Ja, vad vet vi mer om det här i nuläget? Ja, det som är känt nu då, eller bekräftat, är att Ismail Haniyeh, Hamas, den terroriststämplade organisationen Hamas, politiska ledare så att säga, som var bosatt i Qatar vid ett besök för att delta i den iranska presidentens installation när han skulle i Sverige, även då Sveriges in som president, så kvällen därpå har han blivit utsatt för en riktad attack och i sitt boende som verkar vara en kontrollerat och skyddat område i Iran har mist livet tillsammans med en av sina livvakter. Och det verkar ha varit då en så kallad riktad attack som förmodligen då Israel som ligger bakom det. Och naturligtvis har den här operationen har kunnat genomföras då med underrättelse och information och medverkan av inifrån Iran. Annars vore det lite konstigt då att kunna genomföra en sådan operation i Irans huvudstad där en sån person, där säkerhetsarrangemanget är rigoröst kring den personen, att Israel kunnat genomföra utan någon form av hjälp och stöd inifrån så att säga. Medieuppgifter gör ju gällande att det ska röra sig om ett luftangrepp och Hamas har ju bekräftat det här dödsfallet och beskyller Israel. Är det bekräftat att det är Israel som ligger bakom den här attacken? Ja, Israel har inte bekräftat det, verkar som officiellt, men vem skulle annars eliminera en sån person om inte Israel? Så det är klart, och Israel har också lovat och försäkrat att straffa Hamas ledning och eliminera dem. Och de har tidigare också genomfört sådana riktade attacker mot Hamas ledning, militära ledning och även Hezbollah i Libanon. Och även andra individer och objekt som på något sätt har genom åren skadat Israels intresse har råkat ut för sådana åtgärder och eller operationer om man säger så. Så det är allt tyder på att det är Israel som har genomfört den operationen. Och vad kommer det ha för betydelse nu att Ismail Haniyeh är likviderad? Ismail Haniyeh tillsammans med Yahya Sinwar som är ansvarig ledare för Hamas inne i Gaza och även Mohammad Deif, deras militära befäl så att säga. Det är tre individer med stöd och hjälp av gudfadern iransk regim har legat bakom många attacker mot judar och Israel och israeler och framförallt då legat bakom den här 6 november operationen, attacken där Israels historia är judarnas historia, en av de största massakern judarna har varit med om, att de har varit med och genomfört operationen. Och det är klart att Israel hade då som sagt redan lovat att eliminera Hamas och dess hot. Och då har de nu har de genomfört det också. Vad det kan innebära, det beror på hur man ser på saken, det är på kort sikt och lång sikt. Men det är helt klart en stor skada för Hamas och Hamas ledning och din stor psykologisk seger för Israel, Israels regering och naturligtvis ett hån och en stor prestigeförlust för Iran att inte kunde skydda en av sina allierade på det här sättet. Och det kan också ha påverkat världspolitiken när det kommer frågan om Israel och Palestina och Irans inblandning, så är det alltid stormakter som blir inblandade och har åsikter och det på ett och annat sätt påverkar på
politiken sinsemellan, till exempel iranska kommande eventuella relationer och förhandlingar med USA, Kina och Ryssland som har fördömt den här attacken och deras på något sätt inblandning, och även i Europa, och framförallt då det kan påverka faktiskt valet i USA beroende på hur de här presidentkandidaterna hanterar frågan. Naturligtvis republikaner och Trump stödjer den här operationen eller har en stark sympati för Israel gör. Men däremot republikanerna kan vara tveksamma, och det beror på, och sen kan också det påverka, alltså, och deras hållning naturligtvis kan ju påverka stödet de kan få eller mista då i opinionen, så att säga. Så det kommer att ha på kort sikt olika effekter i världspolitiken. Men naturligtvis är det enligt min synvinkel en glädjande besked att terrorister, de som utgör hot mot Israels existens och världsfreden, på detta sätt effektivt elimineras. Det kan inte vara alltså bättre än det här, så att säga, skulle jag vilja säga. Jag menar, det här måste vara ett nederlag för Iran, men hur har den iranska regimen reagerat på detta, och vad tror du svaret kommer bli? Jag tror att de har tagits på sängen faktiskt. Det gick ju väldigt fort och naturligtvis, och mitt i Irans huvudstad på ett skyddat boende där revolutionsgardet brukar ju husera sina gäster och sina styrkor, och det är en stor precis förlust. Och sen med tanke på att hur Iran försöker framställa sig som en stormakt, i regional stormakt, så är en precis förlust. Och sen ska vi tänka på att det finns ett otaliga säkerhetsorgan i Iran, säkerhetstjänsten, revolutionsgardet, säkerhetstjänst, olika säkerhetstjänster som skyddar statsmän och utländska gäster och så vidare. Det är ju ganska många aktörer som har varit involverade i det här besöket och brukar vara. Och ändå har Israel kunnat genomföra operationen och ingen annan än Hania och hans livvakt har dödats i den operationen heller. Så det är en prestigeförlust, en stor prestigeförlust. Hur de kommer då att agera, det är svårt att säga vilka åtgärder de kommer att vidta. Men om vi tittar ju på det senaste årets händelser, Israel har genomfört en rad spektakulära operationer inne i Iran. De har dödat kärnenergiforskare, till exempel revolutionsgardets medlemmar, och stulit värdefulla handlingar för Irans kärnenergianläggning och så vidare. Och dödade eller genomförde en operation mot iransk ambassad i Damaskus. Och det är liksom om hur Iran hela tiden lovat att hämnas och vad de har kunnat åstadkomma, det är ju ganska känt. Det senaste operationen Iran genomförde, avfyrade missiler och så vidare från Iran, och det var ju bara ett misslyckat operation, om man skulle säga, om man tittar ju på vilken effekt den hade. Tror du att vi kommer få se en eskalering i Mellanöstern nu? Eskalering kommer vi kort sikt kunna se, ja, självklart. Men hur den här, vi kan tänka på Iran som kan vidta några åtgärder gentemot Israel. Men det är möjligheten att för Iran att vidta någon åtgärd mot Israel är begränsad. Dels är det att Iran inte är grannland med Israel, och då kan man inte själv direkt vara involverad i någon form av krig med Israel, och då kommer det att vidtas då antagligen så som de har hittills gjort, genom att genom luften attackera Israel. Men där har Iran stora svagheter att kunna vara framgångsrik. Den effekten kan man ju se, eller åtgärden.
Sen kan man ju tänkas då, så som de hittills har gjort, sätta så kallade proxyarméerna i verket. Och det handlar om Hezbollah i Libanon, Houthi-rebeller, även Syrien och delvis Hamas. Och deras resurser, men å andra sidan, är redan har nått sin höjd, om man säger så, för att det har inte kunnat vara effektiv, deras proxy, deras krigsföring, om man säger så. Så den eskaleringen kommer vi se, och fredsprocessen kan avstanna, eller fredsprocess, alltså förhandlingar kan ju avstanna för ett tag, men i övrigt kommer det inte innebära några andra effekter i själva regionen, så att säga. Stort tack Nima Rostami för dina kommentarer om att Hamas högsta ledare, alltså Ismail Haniyeh, har dödats i ett luftangrepp i Iran. Stort tack för att ni tittade på Riks.